Och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video ska jag och Hilma testa på er begäran alla Marabou chokladkakor. Ja. Det är ganska många. Mm. Vi har försökt, de som finns i små har vi tagit i små. Mm. Alla finns inte i små. Nej. Och en del av de små finns inte heller i stor. Nej, typ digestive. Ja. So sad. Och Marabou Black. Finns inte heller längre, det var min favorit innan. Men ja, vi ska prova alla här. De enda vi inte har hittat är mörk choklad och vit choklad. Men jag pratade med Marabou så sa de att de inte görs just nu. Nej. På grund av någonting i fabriken eller vad det nu var. Så här har vi alla, inklusive nyheten äpple och kanel. Yeah. Den tror jag att det är ganska många som är taggade på. Mm. Men vi väntar lite med den, jag tror jag. Det är vi spar på den. Ska vi göra något betygssystem eller någonting? Ja, men det får vi väl ha. Men jag, ska vi ta 1-10? Ja, jag tror det. Annars kommer alla vara 3. Ja, faktiskt. Ja, ja, vi säger. Det är 1-10. Och om ni tycker om den här videon får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Ni får jättegärna lämna en kommentar nedanför och berätta vilken er favorit är av alla Marabous. Och vilken ni kanske hade velat se. Mm. Banan. Vilken har du som favorit sen tidigare? Om man ska börja där. Mintkrokant måste jag säga. Jag hade ju en annan favorit nu, cookie dough, som de har tagit bort. Det var ju bara en sån här limited edition till det. Den var tråkigt att de tog bort, för den var väldigt, väldigt god. Vi tyckte ju inte om den i början, kommer jag ihåg. Nej, sen åt vi den mer. Och sen åt vi den igen. Ja. Ja, vi kanske ska adressera vår outfit. Det är voice match idag. Mm. Och vi hejar ju då på Barbers Boys, som ni ser. Så vi är boys-tjejer. Ja, precis. Och när det är match så brukar vi äta choklad. Faktiskt. Och idag har vi ganska mycket choklad. Så det kan bli choklad under matchen. Yeah. Så vi får se om vi hittar någon ny favorit. Finns det några du inte har testat? Jag tror det. Alltså jag har inte ätit så många av de här stora Big Taste. Jag tror inte jag har ätit någon av dem som är här nu. Nej. Faktiskt. Men sen tror jag att jag har smakat. Och de är lite kex. Alltså jag är inte så mycket för Oreo och sånt. Nej. I choklad. Så de har jag inte heller testat. Nej. Så det är ändå en del. Jag tror att det är typ så här. Jag har nog testat hälften bara. Jaha. Alltså jättefå, för att jag är ju inte så där jättebra på att testa nya saker. No shit. Utan jag tar det jag tycker om, som jag vet att jag gillar sedan innan. För att det är ju enkelt, för då får man ju det man gillar. Det är tryggt. Ja, safe space. Det gillar vi. Schweizernöt. Mm. Ja, varför gå utanför komfortzonen? Nej, precis. Men det ska vi ju testa idag då, så får vi se om vi hittar några nya favoriter. Precis. Jag kanske kommer bli helt frälst i gräddnougat. Den är faktiskt. Jag tror inte det, men nej, vi kan se. Ja. Vart vill du börja då? Alltså jag undrar om inte vi ska börja med all natural mjölkchoklad, för att sen kommer vi kanske ha massa andra smaker. Mm, tänk så. Som den. Den har vi här i en liten. Mm. Vi har börjat samla på dem. Sen jag var i Liseberg i somras så vann jag ju själv med en sån här. Det var väldigt smidigt. Det var väldigt bra. Mm. Ja, det finns några godingar att välja på. Ska vi räkna hur många det är? Vill du räkna hur många det är? 27. 28. 28. Vad bra. 28 rutor och choklad. Marabou, mjölkchoklad. Skål. Skål. Maka Marabou, mjölkchoklad. Ja. Så här. Om man ska jämföra med annan mjölkchoklad, är ju Marabou den bästa. Mm, tycker jag med. Men om man ska jämföra med någon annan smak som Marabou har. Alltså, det är inte ofta jag köper mjölkchokladen. Nej, bara den liksom, nej. Nej. Men den är ju god. Det är ju en god mjölkchoklad. Mm, det är det. Alltså, sån här är ju ganska nice om man typ ska göra s'mores, eller om man ska göra fyllda bananer med sådana chokladbitar i, då är det ju asnice med sån här. Eller om man ska baka. Ja, precis. Då är det gott med sån. Men det som du säger, man köper ju inte den kanske för en vanlig fredagkväll. Nej. Det finns ju liksom 27 andra sorter. Ja, som kanske är lite roligare. Som kanske är lite mer kul, ja. Mm. Men jag, ja. Okej, okay, vad ger vi för betyg på vanlig mjölkchoklad? Om man ska jämföra med andra inom Marabou liksom. Mm. Ja, men 8. Mm. Kanske. Mm, jag ger också
vanliga Marabou mjölkchoklad, en 8. Mm. Nice. Sen då? Nu ska jag blunda och ta en. Mm. Jaha. Jaha. Den. Ja, det tror du inte. Det tror jag inte. Då är det Jack Peanut Caramel. Big caramel. Taste. Ja. Yeah. Det här är ju rejäla då. Jag är ju inget big fan av peanut. Nej. Så jag kommer ju ha lite kämpigt här idag. Mm. Det finns några sådana varianter. Nej, det är bara en med jordnötter i. Det är väl jordnötter med den. Det där är hasselnöt. Aha. Och det där är också hasselnöt. Men då så. Och det där är också hasselnöt. Och schweizernöt är också hasselnöt. De gillar hasselnöt. Oj, oj, oj. Och lite med en... Det är jordnöt på. Ja, söt. Åh. Luktar gott. Luktar jordnöt. Mm, det är nice. Den smakar ju inte japp. Nej. Nej, det gör den inte. Det som är där. Ja. Alltså det som är i mitten här. Mm. Det är väl det som är i en japp. Men det smakar inte japp. Nej, man kan inte blanda in nötter. I japp. Mm. Det smakar bara jordnöt för mig. Alltså det emellan hade nog varit gott om det hade bara varit det emellan. Mm. Men då är det ju en japp. Ja. Exakt. Du förstår mig. Mm-hmm. Nej, detta var ingen favorit för mig. Inte för mig heller. Jag gillar ju inte, jag tycker jordnötter är för mycket. Mm. Är det jordnötter eller någonting, då smakar det bara jordnöt. Mm, det tar över ganska lätt. Mm. Det här var en 3 av mig. Mm, jag kommer nog ge den, jag ger den en 4. Mm. Då tycker jag att vi ska ta den. Nej! Det här är Hilmas favorit. Då har du gjort den sen. Ja, men det finns ju en till. Inte det. Ja. Det här är då Marabou Black saltlakris. Och det här var min favorit svinlänge när den fanns i stor. Nu köper jag den typ inte längre för att den bara finns i liten. Mm. Alltså jag vet inte, jag sträcker mig lite så efter de små. Det är typ när jag åker tåg ibland i skolan i Göteborg. Ja. Och man fredag eftermiddag och är sugen på något gott på tåget hem. Typ. Ja. Då kan man ju köpa en liten Marabou. Man köper ju bara de stora också. Ja. Och då är det ju bitar av saltlakris. Och så det är saltlakris med. Det är liksom Hade det varit sötlakris hade det varit skitäckligt. Det där var rara. Det här är så fin. Nej. Åh, vad gott. Nej. Perfekt för mig. 0. 10. 0. Alltså jag förstår inte hur man kom på idén att skapa något så konstigt. Något så jättegott. Och det sitter ju överallt. Åh, nu tar jag nästa. Vi ska ta då. Men vi då kanske vi... Den här faktiskt. Mm. Den här åt jag hos Ester, min syster. Det är inte så länge sedan. Fudge havssalt. Jag hade glömt bort hur trevlig den var. Mm-hmm. Mm. Jag har aldrig ätit den. Var det inte? Ja, fudge. Och havssalt. Hallå. Saltkaramell är det värsta jag vet. Typ. Ah, det är... Och allt är saltkaramell. Det finns saltkaramell i allt. Och det här känns som typ saltkaramell. Men det här är fint. Mm, det är trevligt. Det smakar inte så mycket salt. Det är ju inte sån karamell. Nej, ja, men det är ju fudge verkligen. Ja. Det är ju de med ljusbruna... Lunkakolorna typ. Mm, mm. Det är trevligt, men inte min favorit. En 7. Jag gör en 5. Ja, det är ändå högt för att vara... För att vara. Mm. Ska vi testa någon sån här då? Ja! Tuck! Tuck! Jag äter sällan tuck. Jag älskar tuckkex. Jag är ju mer saltiner. Gud! Vad är det för fel med det? Det är typ samma sak. Det är skitäckligt. Det smakar ju typ samma. Nej, det gör det inte. Okej. Och det var små du. Men små tuckisar. Det här förstår jag inte riktigt. Vad är det? Förlåt mig för ful. Ja, det var inte. Ja. Eller? De har ju typ limmat på det med choklad. Så. Den är fast. Så. Då blir det tuck. Ja. Man hade väl kunnat göra bitar av den här också. Precis som digestive kex, eller? Ja. Den här ser ju verkligen hemmagjord ut. Ja, det är verkligen hemmabygge. Hemmagjord palin. Det är ju inte ens igenom. Det är ett litet på varje sida. Mm. Den här var lite trevlig.
Men det är ju liksom inte... Det här var inte samma... Det är det samma mjölkchoklad? Det är det väl? Men jag tyckte att tuckkexet gjorde att det smakade som typ någon choklad vi testade från en liten. Den stora. Oj. Ja, alltså det här var gott. Ja. Men för mig är tuckkex typ... drinksnacks, förrätt, inte choklad. Drinksnack? Om någon hade sagt tuckkex, det är drinksnack, då hade jag gått. Vad fan har du saltinerna till då? Det är med ett ost och kex. Ja, eller, ja, men då känner jag kanske inte att jag vill ha mjölk choklad. I så fall hade jag ha mörk choklad till. Ja, det har jag. Det hade nog varit annat. Jag ger tuck... En femma får den för mig. Det är lite såhär. Och jag ger den en fyra. Ska vi riva av Oreo-plåstret eller? Men vi kan ta en av dem. Big Taste. Oreo filled. Ja. Taggad. Yay! Okej då. Nej, alltså jag förstår inte Oreo-hypen. Inte jag heller. Jag tycker inte det kexet, alltså själva kexet är gott. Det känns bra. Kexet. Kex. Bränt. Apelvika. Det är helt så. Ja, det är det. Ja. Du skulle bara, nej. Det heter jag. Okej, här är ju liksom en hel Oreo i liksom. Liksom. Jag tycker det blir för... Det blir för mycket. Mm. Jag gillar kexen för sig och jag gillar chokladen för sig, men de ska inte vara ihop. Nej. Typ en sån grej. Mm. Men den var bättre fortfarande tycker jag än jordnötsjappen. Den får en fyra. Den var nog fyra. Men jag ger den en fyra också. Okay. Alltså det är lite såhär pest eller kolera kan jag det. Ska vi ta någon nougat med då kanske? Mm. Det har vi ju några stycken. Alltså Ducat har jag faktiskt aldrig ätit. Heter det så? Ja, Ducat. Jag vet inte vad det är. Dukat. Ducat. Ducat. Hasselnötskrämfyllning står det. Åh! Men jag tänker att hasselnöt, alltså det är ju som nötkräm. Ja, om jag har undgått, oj den här leder i. Den är väldigt mjuk. Oj då. Om man har missat den, ja, då kommer jag bli irriterad om den är svingod nu. Och så kommer den säkert försvinna nu, bara, nu är ingen som köpte den någonsin. Ja. Men jo, nu gör jag det. Ja, det. Åh, tänk om det här är vår nya favorit. Ja, vad sjukt kul. Nej, för den finns inte i stor. Eller? Ja, nej. Oj, jävlar vad mjuk. Oj då! Skulle äta med sked. Oj, det är stora nu, det är en liten. För det brukar väl vara tre små typ annars? Ja. Alltså gud. Tummen upp på det. Åh, det luktar ju svinget. Det smakar ju inte nötkräm, men... Jo, det gör det lite grann. Ni är lite utspädd. För att min mjölkchoklad tar ju upp. Ja. Den var god. Den var jättetrevlig. Tänk den och så lite popcorn. Ja, åtta. Ja, det är också åtta faktiskt. Där har vi den. Vad sjukt. Bubbla halsen. Hallå. Ja, men det var bra. Det var en överraskning faktiskt. Det trodde inte jag. Ska vi bränna av salta mandlar då? Ja, kan vi. Tycker du den är kul? Nej, jag tror jag ätit den typ en gång och jag blev inte super frälst. Jag förstår inte riktigt på det här, för nu har de gjort. Det här är en annan. Ja, det är olika. Varför gör de olika rutor? Nej. Skål, ja, skål. Nej. Alltså jag är inte big fan när det är nötter. Den var inte god. Istället finns den så äter man ju den. Mm. Men jag köper ju inte den. Mm. Jag kommer nog... Alltså? Ja. Du som var jätte... Jag var jätteskeptisk. Ja. Men den tyckte jag var god. Det var som en liten light-variant på schweizernöt typ. Mm. Nej, den får en femma. Den är lite här. Jag ger den här en sjua. Oj. Se det. Ja, då tycker jag att vi river av den här nu. För den är... Åh, min favorit! Alltså det är så jävla räckligt. Alltså vem fan har russin i choklad? Det är alltså frukt och mandel. Alltså det är så... Mjölkchoklad med russin och hacka. Alltså jag hatar russin. Det finns ingenting värre än när man köper typ en kanelbullelängd eller någon sån här fikabröd och så tar man ett bett och så bara... Russin. Det borde vara... Alltså förlåt. Men, ja, det blir
Jag ska införa straff för någon som bakar russin. Det är vidrigt. Men typ om man köper müsli och så råkar man missa att innehållsförteckning. Russin. Och det är också så här, 90% av müslin är fucking russin. Det är sjukt. Mm. Ja, nej. Inget fan. Men du gillar vindruvor? Ja, men det är det som är så konstigt. Att något som ett torkas, två processar och jäser kan bli så jävla äckligt. Mm. Frukt och mandel! Mm. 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 Sån här är riktigt fin. Noll. Ja men russin är... Men snälla. Nej. Nu har jag tur att bara beta en mandel. Nio. Jag hoppas att det blir resultatet på bollmatchen. 9-0. 9-0 till boys. Jag hoppas. Birkfeldt, Stanisic, Tobias Karlsson, Menza, oh! Tranberg, Leroux, Liljenbäck, Descoux. Ja, Liljenbäck tillbaka! Mm. Då vill jag bryta av med lite apelsinkrokant. Ja. Den är också väldigt fin. Ja. Ja, jag fick. Mm. Den är så crunchy. Mm. På ett precis lagom sätt. Mm. Men det är så små. Mm. Mm. Den här är riktigt fin. 9. Mm. Mm. Very nice. Ska vi testa den nya? Ja. Den här släpptes typ i butik idag. Eller vet att den kom ut på hemmakväll idag. Mm. Jag såg den på Godis och snuspalatset. Typ förra veckan. I fredags tror jag. Mm. Men den är ny. Mm. Vi väntade in den här videon så att vi kunde ha med den. För det är lite tråkigt att göra en sån här och så inte ha med den senaste. Precis. Och det här är då äpple och kanel. Det är typ kanelkex. Och så är det väl äppelbit. Är det torkat äpple då? Ja. Är det någonting du kan tänka dig då? Så gillar jag ju äppelkakan. Jag tänkte mer på russinkatastrofen som finns. Ja, men det är ju skillnad. Ja. Skillnad på att torka frukt, torka frukt. Ja. Den luktar äpple. Luktar ljudet. Ja, där är en äpple. Ja. Nej. Det var gott i början. Mm. För då var äpplen så här syrligt typ. Men sen kom kanelen. Alltså kanelen har ingenting där att göra. Nej. När man har äpple och kanel, då ska det smaka äpplepaj. Mm. Och när man har choklad på det, så blir det inte äpplepaj. Nej. Då blir det knas. Äpplekatastrof. Och var det inte förra, när vi testade, så var det skumtomtar med. Jo, och det var vidrigt. Ja, för det blir inte, det blir ju inte rätt. Nej. Man kan göra så här, men inte rätt. Nej. Låt äppelpaj vara äppelpaj. Ja. Och ska man göra äppelpaj, då får man nog kanske göra det med vit choklad. Eller något som är smakar med vanilj så att det blir vaniljsås. Ja. Typ så. Ja. Två. Tre. Grädd nougat. Jag har nog faktiskt aldrig ätit den här heller. Asså? Du är ingen nougat. Nej, alltså jag tycker det känns så jävla tråkigt. Ja, det är så gott. Jag, ett tag åt jag ju de här dubbel nougaten. Åh. Ja, det är gott. Oh, den är god. Oj. Nej, fy fan. Va? Nej. Mm-mm. Nej. Okej. Okay. Nej, fy. Få. Vad var det gott? Nej. Mm. Jag tycker det är för sliskigt. Jag förstår att många tycker det, för det är väldigt sött. Mm. Och så här, det bildas typ en hinna. Mm. Det, men det, för att det är fett, ja, typ. Ja. För det är liksom nötter typ som har pressats till en kräm. Mm. Nej, jag tycker det är gott. Nu vill vi ha lite salt. Så vi tar popcorn. Ja! Den här var det jättemånga som bara, wow. Mm. Men jag har lite... Ja, som vanligt. Nej, men jag... Jag vet inte. Jag har ätit den typ en eller två gånger, tror jag. Ja. Och jag tror att jag föredrar när det är typ bara majs. Mm. Det behöver inte vara popcorn. Nej. Utan att det kan vara... De behöver inte vara poppade liksom. Nej. Kan vara opoppade. Mm. Det smakar ju absolut choklad och popcorn. Mm, det gör det. Men jag är ingen sån som tycker att det passar jättebra ihop. Ännu en som har en femma. Jag gör den en... sjua. Mm, nej. Jag lärde kan tänka mig att köpa den. Sen då? Vi tar den här då. Ännu en Oreo sandwich. Här är ju typ en hel kaka i, tror jag. Fun fact, de små Oreosarna, man kan köpa sig en liten burk med små. Mm. De är mycket godare än de stora. Varför det? Jag vet inte.
Det kanske är för att de är små och söta. Är det som tuppgrejen eller? Ja, fast här är det en hel kaka igenom. Nej men, alltså, nej, men vad är meningen med det här då? Nej. Det här är ju såna små kakor. Ja, det är de här små. De är jättegoda. Men varför har man lagt i choklad i då? Jag fattar inte det här. Nej. Det behöver inte krångla till. Nej. Nej. Nej, jobbigt koncept. Två. Tre. Jag föredrar att äta Oreos som de är. Och mjölkchoklad som den är då. Ja. Jag vill inte. Man behöver inte hålla på. Allt ska inte blandas. Nej. Exakt. Så är det bara. Nu börjar jag ändå ta lite på det här. Mm. Ändå ganska mycket nötter kvar. Jag tycker ändå vi har försökt beta av dem. Men det tydligen inte. Ska vi ta en klassiker då? Mm. Den här köper jag aldrig. Inte jag heller. Jag har köpt den en gång tror jag. Men det är också för att jag, det är för stora bitar för mig tror jag. Mm. Och kvitserna är fälligare. Ja, jag är ju inte, jag är ju ingen nöt. Du är ju en nöt. Ja, här är liksom hela hasselnötter i. Ja, fast därav hasselnötter luktar. Hela nöt. Det luktar väldigt gott lite än hela. Men det blir ju liksom kopiösa mängder nötter. Mm. Det är ett kluven. Jag gillar ändå den för att säga. Men jag föredrar schweizernöt för det är ju samma grej fast de är hackade. Ja. Det smakar ju exakt likadant. Mm. Bara att man får konsistens. Det här är jobbigt att äta. Mm. Det blir så här. Det blir för stort. Mm. Nej. Men den får en fyra. Smaken är ju samma som. Den är god. Smaken är skitbra tycker jag så jag kommer ge den en sjua. Det är lite Nutella. Ja men det är det. Jag kommer ge den en sjua. Men nej. Fyra får den. Då tycker jag att vi tar schweizerna efter. Ja, det kan jag. Det är faktiskt länge sedan jag åt den här. Mm. Den är fin. Den är bra. Mm. Den är bra. Mm. Jag får en... 10. Nej. Jag får en 7. Mm. Nu tar vi den här så jag blir av med den också. Hallonlaktisk karamell. Varför har man lagt i karamell? Ja, det för... tycker jag är lite konstigt i den här faktiskt. Hallonlaktisk är ju en grej. Hallonlaktisk choklad, jättegott. Karamell! Why though? Mm. Det är väl för att jag ändå ska få något bra utav det här. Ja. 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 Mm, då var vi där igen. Ja. Nej. Och sen den var bättre än Black Lacrisen då. Licorice. Lacris. För den alltså varför lägger man i, det blir ju sötlakrits när man har i karamell. Och det gillar jag. Det är vidrigt. Nej, den får en etta. Jag ger den en, etta. Mm. Bubbelhalsen. Hallå. Det är choklad, gör så. Mm. Nu tar vi den här. Åh, oh, gott. Tack, Gustav. Den är fin. Ta tillbaka, den är stor. Åh, vad är det här för löjligt? Det är skithöntigt. Den är jättegod. Mm. Best of two words. Mm. Nio. Mm. Nio. Mm. Mm, mm, mm. Nom, nom, nom. Mm. Vilken vill du ha? Nu är det bara 9 kvar va? Vad bra. Bara 9. Ska vi testa den här då? Ja. Har du ätit den? Mm. Pistage. Karamell. Och havssalt. Marabou. Den jävla salta karamell. Alltså varför? Marabou hatar dig. Ja. Om ni ser det här Marabou. Bjud in mig till chokladfabriken. Mm. Jag har en väldigt trevlig idé. På en chokladkaka som involverar banan. Ring mig. Hur smakar den här pistage? Det smakar inte smak. Och den här smakar inte pistage. Alltså jag tycker det är gott med karamell. Men det här är faktiskt äckligt. Nej. Det är alltså. Den har jag ändå sett typ i affären. Och bara såhär, åh den ser lite god ut. För jag tycker att förpackningen är fin. Ja, den gröna. Jag tycker inte att man ska säga att pistagen har huvudsmaken i den. För den smakar inte pistage. Överhuvudtaget, det smakar ju salt och karamell. Mm. Så då kunde den heta salt karamell. Och då hade jag köpt den för att den är god. Men tycker du att det är fast marknadsföring? Ja. Okay. Jag kommer ge den minus 4. Okay, jag kommer ge den 6. Okej. Okay. Säg mer om dig än vad du gör om Megaman.
Gör det verkligen det? Mm, ja, det gör det. Jag är nyfiken på den här. Jag tror att den kommer smaka kexchoklad fast med nötter. Bra, för det är typ rån och nötter i smart tjej. Natti choco, vad säger man? Wafer. Wafer. Låter lite surf. Wafer! Sweet ass. Nej. Nej, jag hade väldigt höga förhoppningar på den. Mm. Jag tänkte verkligen Nutella och... Alltså den smakar typ lite så här Kinder Bueno. Mm. Men, jag tycker att den är för stark. Mm. Eller alltså det är liksom för mycket smak i. Ja. Jag fattar vad du menar. Så det blir liksom som att en nöt kommer och slår dig i halsen. Ja. Så. Typ. Nej, besviken. Jag hade mer förhoppningar på dig. Jag ger den en 3. En 4. Nu är det ju typ en, eller två till som jag vet att jag tycker om. Mm, samma här. Och sen är resten så här. Mm, vad kul. Ska vi ta den här då? Mm. Ännu en. Oreo! Jag förstår verkligen inte varför. Vad är hypen? Nej, är det så? Det är ju inte ens så. Alltså de är goda för sig, men jag fattar inte varför man ska ha dem i allt. Den här är ju bättre då, kan jag tycka. För att det är lite mindre bitar i. Ja, men det är så här. Men det är lite som choklad och så har lite socker i. Sockerbitar i. Ja, det smak, alltså man känner inte tydlig Oreo-smak. Egentligen. Nej, det är mer bara att det är sött. Mm. Nej. Två. Tycker ni om Oreo? Alltså, jag tycker om kexet, men jag tycker inte om det i grejer. Typ folk säger, Oreo, cheesecake, Oreo, bla bla. Jag fattar inte det. Inte väl. Så, alltså nej. Den här kanske? Mm, den är fin. Den har jag inte ätit sedan jag var liten, tror jag. Bubbly. Jag vet att folk, alltså det är verkligen... Det var en sån hype typ när jag gick i mellanstadiet, tror jag. Mm. Vi smakade bubbly, jag bara rabbor. Nej. Det var så alla så. Har du smakat bubbly, jag bara rabbor? Det var så snacket gick i hylte. Rydde var det faktiskt gott. Ja, men det är inte så lätt att dela då, va? Men den är ju bubblig! Jag har ju lite hålfobi. Titta inte då. Nej. Men det här är en av mina favoriter. Alltså om jag köper Marabou, typ om jag är jätteledsen eller om jag har mens eller blir såhär. Köper du den då? Ja, då är det ganska ofta den här faktiskt. Va? För att den är lite lagom stor och så är det hålig. Det är kul. Ja, fett skoj. Det blir ju för lite rolig konsistens. Men jag förstår inte hur de tänker. Vadå? Vi gör det med luftbubblor. Men typ... Kolsyrad vatten då? Ja, det är fan gott. Ja, då så. Men gör vatten med bubblor! Men det är skillnad för det här bubblar ju inte. Det är bara att det är hål i det. Men om du har dem på tungan så smälter de och poppar dem lite. Jo. Nej. Alltså det är ju... Den får ju en 8 för att det smakar i mjölkchokladen. Mm. Men det är ju inget så. Nej. Jag ger den en 9. Ja. Vad sa du? Har det inte kommit choklad på min boviströja? Nu är det 5 kvar. Ja. Jag är minst taggad på havssalt. Okej. Okay. Så den tycker jag att vi tar nu, så har vi gjort den. Även här då fattar jag inte hypen med salt överallt. Det är så jävla gött. Varför har man i salt i allt? För att salt är det bästa vi har. Det här är så bra. Man behöver inte hålla på med massa nuts, hot, toffee, crunch, crisp. Lite salt och goda. Där har vi det. 9 fucking poäng. Oj. Ja. Nej. 3. Mm. 3 poäng. Min fars har lite tänderna. Asså? Mm. Jag vill ha bort den här. Mm, då tar vi den. Kolla nu, toffee, whole nut, du läste ju på den alldeles nyss, det var ju därför det känns bekant. Ja, men det är så här, varför ska det vara massa gojs? Folk gillar väl gojs? Ja, men nej. Nej! Det behöver inte vara så mycket alltid. Det hade räckt med lite skumbanan. Det hade räckt med toffee. Toffee? Toffee. Toffee! Toffee! Så är det liksom en hel jäkla nöt här med. Vad är grej? Åh, vad det här så gott ut. Vad menar du kaffan efter vinden så att säga? Och vad nu? Nej, jag kände inte för det här alls faktiskt. Aha. Nej.
Jo, ta bort nöten så har vi någonting, grabbar och kvinnor och gummor och gubbar. Nej, jo. Ett. Men nöten är inte så trevlig. Men det här vita och karamellen i, det var kul. Mm. Jag mår en sexa. Jag mår lite illa, gör du det? Nej, inte. Nej, vad bra. Vad kul att det går bra för dig. Vad härligt. Det är så härligt. Vad hade vi nu? Dime. Damn! Damn! I do not like this one. Gör du inte? Nej. Nej. För jag gillar inte dime. Och du gillar inte jag, man bor med dime. Men varför gillar du inte dime? För att det bara sätter sig i tänderna. Det är gott. En hel dime liksom. Ja. Jo, men den här är ju trevlig faktiskt. Nej. Det här är lite, man glömmer lite av den. Men det sitter bara i tänderna. Mm, det är det. Har man någonting att suga på länge? Mm, den får en sjua. Två. Näst sista, kom igen. Drömgodis. Det är också stora jävla rutor i. Men det är någonting när det är så här nougatgrej. Den var i krispet då. Att hälla in nougaten då. Det är hasselnötter nog. Nej, den här var sämst av dem. Men... Eller? Alltså det här blir som att äta ren Nutella, tycker jag. Jättegott, en liten sked. Men när man har ätit fyra, då är man inte så jävla taggad längre. Jag brukade läsa som fyra skolis när jag var små. Bara Nutella då? Mm, gott. Jag julade alltid. Man spydde ju efteråt. Ja, jag julade alltid sånt med marshmallow fluff. Åh gud vad sött! Ja, oh, jättegott! Fan! Det här får en... Och jag får en sjua. No. Drömkrisp får en... tre av mig. Mm. Sista! Och det här är Hilmas favorit. Och Martins favorit framförallt. Mm. Mintkrokant. Alltså den är så bra. Är så bra. Är så bra. Den åt ju senast igår. Men den luktar så gott. Ja men det gör det faktiskt. Jo. Alltså det här är den bästa. De får aldrig ta bort den här. Jag tycker den är fin, men jag skulle nog ge den... Jävla god! Mm, jag ger den nog en 8. Det är alltid den här jag köper. Typ alltid. Mm. Denna och cookie dough var liksom... Ja, men det var, de finns alltid i ditt kylskåp hemma. Yeah. Okej. Okay. Ja, det är också en grej. Kylskåpskall choklad eller rumstempererad? Rumstempererad. Kylskåpskall. Ni som har kollat så här långt. Mm. Jag skriver två kommentarer nere i kommentarerna. No shit. Den ena så står det kylskåpskall och den andra så är det rumstempererad. Tryck tummen upp på det ni röstar på. Om ni tycker att chokladen ska vara kall eller rumstempererad. Kall. Rumstempererad. Nej, det blir så geggigt. Mm, det är gott. Mina favoriter är frukt och mandel. Frukt och mandel, 2 black, 3 schweizernöt och 4 digestiv. Vilka är dina topp 4? Minty. Minty crocante. Sen tror jag, det, alltså jag blev lite kär i den här. Mm. Dukaten. 2 tror jag. 2 krokant, dukat och sen så... Digestiv. Mm. Så där har vi våra topp 4. Ja. Ni får jättegärna kommentera vilka era topp är. Det måste inte vara 4 stycken, alla kanske inte... Det finns ju också väldigt många som har utgått, så ni kan ju också kommentera om det har varit någon som ni har haft som en absolut favorit, typ cookie dough, som nu tyvärr inte finns längre. Jag vet att det var en med jordgubb som folk är galna. Ja, den var... Som var typ en konstig liten med typ någon jordgubbskräm-aktig. Ja, nej, den var inte min favorit. Jag tyckte inte heller, men folk är såhär... Folk är knepiga. Vi hoppas att ni har tyckt om den här videon. Mm. Om ni har det får ni jättegärna trycka tummen upp. Glöm inte att lämna en kommentar och prenumerera såklart. Nu har vi choklad att äta. Ja, och en match att titta. Glöm inte att lämna en kommentar och berätta vilken er favorit från Marabou är. Och rösta om ni tycker att den ska vara kylskåpskall eller rumstempererad. Tusen tack för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Hejdå! Hejdå!